Hej, vad du står stolt där med mig, Valle Foy. Idag tänkte vi spela med Cuphead. Efter den här videon, då kommer det rhyme. Men jag spelar så himla ofta bara för att det är så himla kul. Så den här banan ska vi testa idag. Simple regular. Regular. Just det, jag köpte en ny dryck också. Ja. Wow. En sån här. Wow. Aj. Hur ska jag? Men. Hur ska jag med den? Oj, jag kom inte alls långt. Hur ska jag med den? Wow, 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 wow. Du är ju lite konstig, va? Du åker ju helt random. Yes, jag fick den. Ja, där ser du. Wow. Ja, hej. Shit. Och så har jag bara ett liv på. Ah! Den här snubben är jobbig alltså. Det kommer ju olika saker hela tiden. Nej, okej, nu kom den. Den är i alla fall lättare än de andra. Okej, det var inget. Du är svår. Okej. Du är svår! Inte du bara dö. Snälla. Yes. Got you. Alltså det där slottet ser helt... Wow. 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 Hur ska jag... Aha! Nu är du! Nej! Not you again! What? Det här spelet är svårt. Åh, nej! Inte pack snubben, ja, I hate him. Så här kan jag hela dem. De här är mitt skott är förresten målsökande, så... Aj. Oj, jag fick dem. Vad händer? Wow! Aj. Ja, hej. Oh. Det här spelet är så jävla svårt. This match will be red hot. Så kommer du igen. Ja.
Not you again! Fast det här funkar ju bra. Aj. Han skojar med mig. Skojar med mig. Vi testar en annan bana. Oj. Alltså herregud, alltså det är, that is not good. Vi testar den här, för den här Beppe the Clown. Here we go. I love the music for this. Aj. Ett liv redan. Två lever i alla Vi testar den här anden, eller vad den heter. För jag har bara tre banor att välja mellan. Och då testar jag anden. Nu ska det flyga så här. Wow! Det här har jag inte sett innan. This is so hard. Mm-hmm.
går alltid där och jag dör där. Nej, han går där alltid där, ja. Och de här gillar jag inte heller då. Vad händer? What is happening? Och så skjuter den grejer också. Jag ska inte göra så. Okej, vi testar den där typ godisprinsessan igen. För att den verkar lättast här. Ja, hej. Nej, men hallå där. Ja, I hate you so much. Fast den här är inte alls okej, det var helt... I don't like this guy. Jag var så nära sista stadiet! And begin! I knew it, and I know it, I
don't know what I'm saying right now, but I like myself. Och det är det som räknas. Oh no. Shit. Ah! Va? Vad var det? Ah, just det, den är nacho chips typ. Det är så mycket som händer samtidigt. Jag gillar inte nacho chips killen. Det finns några som jag faktiskt kan ta. Och det är inte den här. Ska bara komma bara för det. Ah! Nej! Ja! Skojar du? Sista stadiet då! Herregud, jag orkar inte mer! Kommer han där? Yes! Got him! Nej men du! Men de här alltså. Gud vad jag hatar den snubben. Det finns två stycken som jag klarar. Det är han där. Inte han. Okej, jag klarar faktiskt honom. Men alltså. I don't mean you. Du är svår, okej? Okej, han var inte så svår. Nej! Varför ska den snubben vara här? Liksom, var är de andra? Nu har det bara varit de här två jättelänge. Kolla! Och då blir det samma hela tiden. Jag vill ha dem andra. Åh, där ja! Tack så mycket! Det här är inte så svårt tycker jag. Det var inget.
Ja. Snälla nu, någon annan. Jag har ett liv, okej. Så nära sista stadiet. Det ska ni veta. Nej. Åh, den har jag helt glömt bort. Aj. Varför gjorde jag så? Jag trodde att det var en lila. Det här är svårt. Alltså på riktigt, jag klarar ingen bana alls. Aj, men... Vart är jag ens? Jag ser inte ens vart jag är. Thank you.
Hur ska man göra där? I alla fall, tack för att ni har kollat. Oj, jag är för trött idag så jag orkar typ inte. Men ja, i alla fall, tack för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp, prenumerera och jag har nästan gjort 200 gånger. Så ses vi i nästa video. Ha det gött, hejdå.